Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Mitt i banan, snabb start från nummer 5, Amazing Hazel. Utvändigt 8, Night Watcher. Där bakom nummer 2, Ecta Lavec. Sedan favoriten 3, Global Cash Flow. Längre ut 7, Phantom Ima. Invändigt finns 1, It Wasn't Me. Sedan har vi 4, Rampant och nummer 6, Hobart. Leder du första kurvan gör 5, Amazing Hazel. Följs i rygg av nummer 8, Night Watcher. Fram utvändigt då nummer 2, Ecta Lavec. Fjärde häst är favoriten 3, Global Cash Flow. 500 meter efter den, 16,2. Då har nummer 2, Ecta Lavec, tagit ledningen 1500 meter från mål. Före nummer 5, Amazing Hazel och 8, Night Watcher. Första häst i andra spår, favoriten 3, Global Cash Flow. I tredje spår nummer 4, Rampant. Leder gör nummer 2, Ecta Lavec. I rygg nummer 5, Amazing Hazel. Första häst i andra spår 3, Global Cash Flow. I tredje spår nummer 4, Rampant. Hästen är på väg upp till 1000 meter efter en 16,6. Då har nummer 4, Rampant, kommit fram som första häst i andra spår utanför ledande 2, Ecta Lavec. I andra par 2, Amazing Hazel, favoriten 3, Global Cash Flow. I tredje par 8, Night Watcher nummer 1, It Wasn't Me, finns på utsidan. Avslutar gör sedan 7, Phantom Ima och 6, Hobart. 2, Ecta Lavec drar undan i några längders ledning ut på sista bortre långsidan. Före nummer 5, Amazing Hazel och 4, Rampant. Då kommer i tredje spår favoriten 3, Global Cash Flow. Nummer 2, Ecta Lavec, leder. Före 5, Amazing Hazel. Utvändigt är nummer 3, Global Cash Flow. Fjärde häst 8, Night Watcher. Men det är 2, Ecta Lavec, som leder mitt i slutkurvan. Har favoriten 3, Global Cash Flow, närmast. Tredje häst är 5, Amazing Hazel. 2, Ecta Lavec, halva längden före 3, Global Cash Flow, när hästarna når upploppet. Det handlar om 2, Ecta Lavec eller 3, Global Cash Flow, som finns på utsidan. 2, Ecta Lavec med nummer 3, Global Cash Flow på utsidan. Invändigt 2, Ecta Lavec, utvändigt 3, Global Cash Flow, som nu har ett litet övertag. Nummer 3, Global Cash Flow.